Hejsan. Hallå, Olof. Vad roligt att träffas. Absolut. Ja. Ja, han är fortfarande lika snygg och lika reserverad och lika tyst. Det är jag som är din hemliga beundrare. Men, ja, jag tycker det är väldigt imponerande och häftigt och Johan att göra sån här grej. Så klart man blir smickrad över någon som vill bjuda ut en så här. Varför hör du där just till mig här? Jo, jag valde just att höra av mig till dig för att jag tycker jättemycket om det som vi upplevde tillsammans och det du visar fram av dig själv. Att du har väldigt goda egenskaper som jag såg och som gjorde att jag nu har utbildat mig och verkligen gjort massa saker som... Alltså jag har ju verkligen, kan jättemycket om kompost exempelvis nu. Jag kan samma saker som honom idag. Det är det som är så kul. Jag har gjort en jättestor skithög som man gjorde där din granne pratade om. Som gör att jag tycker det är jätteviktigt att vi har mer gemensamt. Det är därför jag har valt just dig nu. Det var bra att hon har utbildat sig och skaffat nya jobb. Och gör det hon trivs med och vill göra.